Plus le gîte, Har du fått många fisk, Björn? Jag vet inte. Vad är klockan? Vad? Vad är klockan? Jag vet inte heller. Det här har vi fått på de första många timmar. 11. Ja, det är otroligt. Det har Björn fått. Ja. Nu ska vi höra se om Paul har fått. Man har fått väsk. Men de är inte... Inte lina upp. De är inte lina upp på samma måten. Fem väskor. Och du fick, är det många vi löper på den natten vi har fått? Ja. Är det många fiskar vi har fått i löp på natten? Vi har fått 26. 26 väskor. Och många laxar? 11. 11 laxar. Vi har helt ung igen. Ja, det är bra det här. Det var väldigt fin fångst. Ja.